Nu ska vi börja tillämpa det här med potenser. En potens, det var ju när det var någonting upphöjt. En bas och en exponent, det blev en potens. Så här har vi en potens. Potensekvationer, för att lösa dem så använder vi den här formeln som finns på ert formelblad. Y är lika med C gånger X upphöjt A. Det står två stycken ganska bredvid varandra. En står exponentialfunktion. Och då är det samma bokstäver, bara att man har bytt plats på A och X. Men det är samma formel egentligen. Det är bara beroende på vad vi inte vet för någonting. Om det är den där som vi inte vet eller den som vi inte vet. Men det spelar ingen roll. Vi ska hålla oss till den här nu när X är där nere, A är där uppe. Då måste vi veta vad de här står för, de olika. Och det är alltid samma sak. Att Y, det står för det nya värdet. C, som står framför X, det är det gamla värdet. X som är basen här, det är förändringsfaktorn. Så nu kommer vi in på procent här igen. Och A som står där uppe, det är tid. Hur lång tid någonting tar. Det kan vara minuter eller månader eller år eller olika saker. Så det här kommer vi komma tillbaka till när det blir riktiga, om man säger, exempel. Jag ska ta några grundgrejer från början. 42,30 från boken. Vi ska lösa ekvationen. X upphöjt till 3 är lika med 7. När vi löser ekvationer är vi alltid ute efter att x ska bli ensamt. I slutändan vill vi ha att det ska stå x är lika med och som siffra. Och då vet vi att om det står 3x, ja, men då delar vi med 3 för att få bort 3an. Och om det står 3 plus x, då tar vi minus x och minus x. Men hur gör man när det blir upphöjt? Jo, det man gör egentligen, vilket ni inte kommer behöva skriva ut kanske så småningom, det är att om vi tar har x upphöjt till 3, för att få bort den 3an så måste vi ta upphöjt i en tredjedel. Därför att då kom de här två genom den tredje potenslagen, säger att upphöjt och upphöjt igen, då ska man räkna gånger på de här. Och 3 gånger en tredjedel, det blir 1. Och då har vi x upphöjt i 1 pris som vi vill ha. Och om vi tar upphöjt i en tredjedel där för att få bort den 3an, då måste vi göra samma sak på andra sidan. Ta upphöjt i en tredjedel där också. Så det som händer här nu är det att 3an och en tredjedel tar ut varann. Vi får bara x där. Det är 7 upphöjt till en tredjedel. Och sen slår vi det där på räknare. Nu kommer vi inte kunna klara oss utan räknare här. För att det kommer inte bli något jämntal. Så vi slår 7 upphöjt till en tredjedel. Vi kommer få det till ungefär 1,9 avrundade till. Vi krånglar till det lite grann till. Och ta C också. Vi har 6, x upphöjt till 6, minus 2 är lika med 0. Fortfarande vi ska lösa en ekvation så x ska bli ensamt. Och det första vi måste göra det är att ta 2an. Nu är det vanlig ekvationslösning. Minus 2, vi tar plus 2 på båda sidor. De försvinner. Så vi har kvar 6, x upphöjt till 6 är lika med 0 plus 2 är 2. Den här upphöjda, det är den sista vi ska ta. Så först måste vi ta 6an. Hur får vi bort 6an? Där är det gånger emellan. Då måste vi dela för att få bort. Och delar vi med 6 där, måste vi dela med 6 där. Så vi har x upphöjt till 6 är lika med 2 delat till 6. Det här kommer bli ojämnt. Så jag har kvar det som 2 delat till 6 så länge. Och hur var det man skulle göra nu då för att få bort den sexan? Jo, vi skulle ta upphöjt i en tredjedel på båda sidor. Nu skriver jag inte ut det här utan jag skriver direkt dit. Att x är lika med 2 sjättedelar upphöjt i, och vad var det nu då? Var det en sexa där, då skulle det bli en sjättedel. Och så slår vi det där på räknare. 2 delat till 6. Upphöjt i en sjättedel.
Och vi kommer få ungefär 0, jag tar med två decimaler, 0,83. Vi tar ett läst tal också. 4232. Jag köpte ett radhus för 1,5 miljon och så såldes det 10 år senare för 2,5 miljon. Och hur stor var den genomsnittliga årliga procentuella värdeökningen? Nu måste vi gå tillbaka hit och kolla lite. Jag tror att jag kopierar över den där till nästa sida. Så vi har med oss den där, för den där kommer behöva användas. Så vi sätter den på sidan här. Vi kan minska den lite grann också. Nej, det kunde vi inte alls det. Vi har den där på sidan. Så här har vi formeln vi ska använda med nya, gamla, förändringsfaktor och tid. Så vi kollar, vad vet vi av de här sakerna? Vet vi det nya värdet? Ja, det är som det såldes för i slutet. Vi har alltså 2,5 miljon. Det ska vara lika med det gamla värdet. Gamla värdet är vad man köpte det för. 1,5 miljon. Gånger förändringsfaktorn. Och förändringsfaktorn, det är ju procenten här. Och det var det vi skulle kolla. Då får det stå x. Och tiden. I år nu då. 10 år. Upphöjt till 10. Nu har vi en potensekvation som vi ska försöka lösa. Vi ska försöka få x ensamt. Vad är det första vi gör? Ja, vi måste ta bort 1,5 miljon. Så vi delar där. Och vi delar där också. Båda sidor med 1,5 miljon. Så. Försvinner. Och delar man så här är det nollor i slutet, då kan vi stryka nollor. Vi stryker 5 nollor mot 5 nollor. 25 delat till 15. Det kommer att bli ojämnt också skulle jag tro. Så att det här kan man alltid låta stå kvar som ett bråk. Så där ser det ut nu. Om man nu inte vill ha x på höger sida, då kan man ju bara byta plats på de här två. För mig spelar det ingen roll, men är det viktigt att man har x på vänster sida, så ja, men flytta över bara och byt plats på dem. Jag fortsätter så här nu. X upphöjt till 10. Den där 10 vill jag inte ha där. Och vad skulle jag göra då? Jo, då skulle jag ta upphöjt till en tiondel på båda sidor. 25 delat till 15. Upphöjt i en tiondel. Och då försvinner den där så det blir x. Och ni får skriva mellan steget här också om ni vill. Så nu är vi i det läget att vi kan räkna ut det här. Vi tar 25 delat i 15. Upphöjt i en tiondel. Och så avrundar jag till 1,052. Nej, inte lika med. Vi har ju faktiskt avrundat. Och då är frågan, vad har vi fått fram nu egentligen? Om x är ungefär 1,052. X är ju förändringsfaktorn. Så då är frågan, hur mycket har det värdeökningen varit? Ja, det här betyder ju att vi har 105,2%. Och vad betyder det? Jo, det betyder att jag har ökat den del som har varit över. Den som är över 100%. Så det ökar med plus 5,2%. Så det är värdeökningen. 5,2% per år.